Jag tror inte att det är så många som ser det här skräpet som en resurs. Men det gör ju vi på Stena. Vi är experter på att ta vara på, och skrot till exempel kan omvandlas och bli råvara till en ny bil eller en cykel. Så att det andra ser som skräp, det ser vi som resurser. Så det gäller att ta vara på det. Det som flyter upp våra stränder är egentligen bara toppen av ett isberg utav allt det som finns där ute. I Nordsjön så finns det uppskattningar av att det dumpas fortfarande än idag 20 000 ton sopor årligen. Ja, idag här så har vi hittat ett skottkärra, lite bildäck, massor av flaskor och champagneglas. Massa sådana saker som inte borde vara hemma under vattnet. Just gästhamnar, det brukar man undvika och dyka för att det är så mycket skräp under vattnet. Det ingår nästan i alla dykares uppgifter att man plockar med sig det man hittar på vägen. Så att tyvärr vissa dagar så har man fickorna fulla när man kommer upp till vattenytan. Idag har vi rädda kusten med att städa och städa helt enkelt. Den här dagen så har mellan 60 och 70 personer kommit hit till Marstrand och städat stränderna här på mängder med skräp. Jag tycker de här människorna är helt fantastiska. Det är roligast är nog att göra det tillsammans. De som kommer till årets event bidrar naturligtvis till att vi får till en sån här fantastisk dag nästa år igen, där vi ser till att allt plast och däck och skrot och sånt som blåser upp på våra stränder plockas upp och återvinns och återanvänds. Så välkommen ut till Marstrand!